och i anfallsläge så att säga. Ram. Kommer skottet. Och det gör det. Från Ram. Oj, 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 där sitter. Det är ribba in från dansken. Det är 2-0. Och det är inte första gången vi ser honom drämma in en sån pärla. Och så upp med foten. Visar hur det gick till. Och Oskar Berglund som är så lång och stor och stark kan inte ta den bollen heller. Han drog till. Han tvekade inte. Thomas Ram. Rätt man på rätt plats. Ett bra anfall hela vägen. Titta här. Land släpper upp. Ett forwardpassning i sidled. Och så är ingen som går på. Och kolla bollen här. Den söker sig ut. Omöjligt för Oskar Berglund i målet. Lite ut och skruva också. Och inte ta den på Janssons ben heller. Utan den går raka spåret fast med lite skön skruv på. Underbar pärla.